Hej! Idag blir det en bakfilm igen. Idag ska jag göra något som man egentligen inte får göra i november. 47 dagar före påsk äter vi semlor på fettisdagen. Så någon gång mellan den 3 februari och den 9 mars är fettisdagen. Men jag är jättesugen på just det här. Och min man fullkomligt älskar det här. Vad ska jag göra? Jo, jag ska göra semlor. Semlor är typiskt svenskt. Men innan jag börjar så har jag satt på mig ett förkläde. Jag har tvättat händerna och jag sätter upp håret så det inte kommer hårstrån i degen. Det är inget smaskigt med hårstrån i degen. Hela receptet på semlorna kommer i slutet av filmen. Jag börjar med att smula sönder jästen i bunken. Det här är min gamla bakmaskin från 1950-talet. Nu ska jag skära upp 200 gram smör och smälta. Jag använder alltid våg när jag bakar. Nu är det 107, 178, 193. Nu är det 200 gram smör. Jag smälter smöret i en kastrull. Medan smöret smälter så blandar jag ihop de torra ingredienserna. Då ska det vara 2 deciliter socker. 1, 2. Det ska vara 1 tesked salt. Det ska vara 2 matskedar kardemumma. Och så rör jag ihop det här. Det här luktar jättegott. Det luktar kardemumma. Nu har smöret smält. Då häller jag i 4 deciliter mjölk. 1, 2, 3, 4. Sen häller jag faktiskt i sockret, kardemumman och saltet i det här så det får smälta ihop. Nu ska det här bli fingervarmt. Men jag brukar ha lite varmare. Jag brukar ha ungefär 38 grader eller 39 grader. Det ska vara 37. Därför att mjölet och bunken är ganska kall. Så, nu är den lite mer än fingervarm. Jag häller i lite granna. Ungefär så. Och så sätter jag igång. Så där, nu har jästen löst upp sig i mjöl. Jag sätter igång maskinen men jag ska sänka ljudet så ni inte får ont i öronen. Jag häller i resten utav mjölken. Så sätter jag igång maskinen igen och häller i mjöl. I det här receptet skulle jag ha i ett ägg också. Då sätter jag igång maskinen igen. Nu har jag i lite mjöl till. Sen får degen stå och arbeta i ungefär 7 minuter. Så nu ska jag ta bort alla verktyg som är i bakmaskinen. Det är fullt med deg. Jag skrapar bort degen. Så, nu ligger det en deg här i. Nu ska den få jäsa i 30 minuter. Den får en handduk på sig. Och jag ställer äggklockan på 30 minuter. Då är det bara att vänta. Under tiden ska jag städa i köket. Så där, då har det gått 30 minuter. Då ska jag hälla ut degen. Den vill inte lossna. Nu ska jag arbeta degen
en stund. Det gör man alltid med degar efter att de har jäst. För att få den lite smidig och för att få i lite luftbubblor och dra ut glutentrådarna. Det är bra motion och knåda deg. Då ska jag dela den här degen i ungefär 20 bitar. Jag delar först i 2. Nu ska jag göra runda bullar utav de här. Så då rullar jag ihop dem. Ungefär så ska de se ut. Då ska jag lägga dem på en plåt. Och jag ska ha på bakplåtspapper på plåten. Jag klipper. Då lägger jag bullarna på plåten. Nu är ytan lite torr. När man bakar i bagerier då stoppar man ofta bullarna i jässkåp. Och där är det väldigt hög luftfuktighet. Men de här är lite torra. Så jag brukar pensla dem med vatten så att de orkar jäsa upp och bli så där fluffiga. Ta bara helt vanligt vatten och sen gör jag bara så att de blir lite blöta. Då har bullarna jäst i nästan 30-40 minuter. Nu ska jag pensla bullarna med uppvispat ägg. Då har jag ägg i en kopp och sen en pensel. Sen vispar jag upp det så det blir lite luft i. Jag brukar faktiskt ha lite vatten i också så det blir lite mer lättflytande. Då tar jag först en plåt. Då ska jag stoppa in dem i ugnen. Nu ska de stå i ugnen i 8-10 minuter på 200 grader. Och jag ska ta ut den här plåten för de börjar bli klara. Så här fina är mina semmelbullar. Nu ska de få svalna. Och så stoppar jag in den andra plåten. Jag ställer äggklockan på 10 minuter. Nu har klockan ringt. Om man inte vet om bullarna är klara så kan man slå lite i botten på dem. När de låter så där dovt, då är de klara. Nu har jag gjort 20 stycken semlor, bullarna. Nu måste de svalna så att de inte alls är varma innan jag kan göra semlor. Så jag kanske måste vänta minst en halvtimme. Då har jag skurit av ett lock på semlan. Sen ska man gröpa ur bullen så man tar ut lite utav det som är inuti så här. Då gör jag så på alla bullar. Vi är 4 stycken som ska äta. Så därför har jag gjort 4 bullar. Då är det hål i varje bulle. Nu ska jag ha i mandelmassa och lite grädde i det här och göra en smet. Jag har köpt mandelmassa. Jag tänkte att jag tar ungefär så här mycket. Då stoppar jag i det här i. Har sönder i lite bitar. Och så häller jag i lite grädde. Nu tar jag en gaffel och mosar ihop det här. Så att det blandas. Nu ska jag bara vispa grädde. Jag häller upp grädde i en bunke. Kanske 2-3 deciliter. Jag har i lite vanillinsocker. Ungefär så mycket. Och så vispar jag.
Då har grädden vispats så att den blir fast. Då tar jag lite sån här. Fyller i det här hålet. Det är ingen idé att spara. Utan alltihopa ska fyllas i. Jag brer ut så att det blir ett jämnt lager. Och så klickar man på grädde. Och så sätter man på locket. Och så tar man florsocker. Jag har i en tesil. Och sen tar jag min fina bricka som är gjord av Pauline Davidsson. Och sen ställer jag dem på den. Om de får plats. Ser de smaskiga ut. Man kan äta de här semlorna precis som de är. Men väldigt många värmer mjölk och har i en tallrik. Och det brukar man kalla för en semla med het vägg. Bland det mest typiskt svenska man kan äta är semlor. Jag bjöd på semlor en gång när jag bodde i Frankrike och fransmännen tyckte inte om semlor. Vad tror ni att ni gör? Har ni ätit semlor? Vad tycker ni om semlor? Så här ser den ut. Gigantisk. Jag och Thomas ska äta med varm mjölk. Semla med het vägg. Katten vill också ha grädde. Det är jättegott. Nu blir det ett varm mjölk på. Man tar en bit med varm mjölk. Hur smakar det där? Mycket gott. Nu ska jag göra samma sak. Jag ska ta en semla, hälla varm mjölk. ...200 gram smör, 4 deciliter mjölk, 50 gram jäst, 2 deciliter socker, 1 ägg, 1 tesked salt, 2 teskedar kardemumma, 8 deciliter mjöl. Fyllning: mandelmassa, grädde, pudra med florsocker. Det var allt för den här gången. Testa att göra de här semlorna hemma. Prenumerera gärna, då blir jag superglad. Vi ses i nästa film. Hej då! Ha en helt fantastisk dag idag.